Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom index. Ja, index kanske det är inte ofta att man hör det ordet på svenska språket. Men på engelska, index betyder att någonting som kan precisera, till exempel. Pekfingret heter index finger på engelska. Det betyder att du kan peka med någonting. Det är fingret då. Man ser så. Register till exempel i en bok heter det också index på engelska. Den kan precisera vilken sida. Och då när vi pratar om en index nu i den här avsnittet pratar vi om basåret. Det måste vi kunna. Och vi ska jämföra andra året med det basåret till exempel. Nu ska det gå direkt på den här då. Vi vill jämföra prisökningen på biobiljetter och läsk under perioden 1987 till 2007. Jag måste påpeka här nu att basåret är hela tiden 100%. Det spelar ingen roll vilket år som är basåret. Basåret kan vara 1987, 1997, 2007. Det spelar ingen roll. Men det som är viktigt att ni måste kunna om basåret är att det måste vara 100%. Så om vi bestämmer att basår är 1987, vi måste se till att vi måste omvandla den här till 100%, den här till 100%. Jag ska bara sudda bort den. Vad ska vi göra då? För att omvandla den här till 100% eller 1. Då måste vi dividera med sig själv. Dividera med 2,56. Och resten kan inte vara 100%. Därför att om vi dividerar den här med 40. Dividerar den med 40. Förlåt. 2,56. Och den här med 40 fortfarande. Och den här med 2,56. Varför måste vi göra det? Jo, därför vi skulle jämföra vilken av dem som har ökat mest. Vi kan inte jämföra det med pengar. Det går inte att jämföra pengar med pengar. Därför pengar, det beror på startvärden. Men om vi kan jämföra i procent vid samma punkten, alltså 100%, då kan vi kan jämföra dem. Det här är 1,00 eller 100%. Det här också är 100%. Okej. Om vi räknar 68. Dividerar med 40. Så får jag 68 dividerar med 40. Så får jag 1,7. Alltså 1,7. Eller 170%. Och den här är 3,3 dividerat med 2,56. 1,29. 1,29 eller 129%. Okej. Och den här då, 81 dividerat med 40. 2,025. 0,025 eller 203 om vi kan göra det i hel procent då, eller 202,3 om ni vill. Men jag tror att er bok har använt 203. Och här då 6 dividerar med 6,8. 6,8 dividerar med 2,56 så får vi 2,66 eller 266%. Nu kan vi jämföra. Om frågan är så här. Har priset på biljetter eller läsk ökat mest? Vad säger ni? Jag skulle kunna säga att den har ökat. Om man kan analysera från 1987 till 1997.
Och det var läsk då. Det är biobiljett som har ökat mest. Läsk är 129 bara. Procent. 29% har den ökat. Men biobiljettet är 70%. Men sen 2007. Läsk har kommit i kapp. Från 100 till 266. Den har ökat med 166%. Däremot biobiljett har ökat bara 103%. Och så kom ihåg att vi började från 100. Och blev det 200. Så om man säger så, det är läsk som ökat mest. I de 20 år då man säger så. Mm. Men kom ihåg att basår spelar ingen roll vilket år som helst. Du måste tänka att det är hela tiden 100%. Ska vi titta på ett begrepp som kanske är nytt för er också. Som heter indextal. Index är ett jämförelsetal som visar den procentuella förändringen i förhållande till ett startvärde. Vi jämför med basårets index som är 100. Motsvarande 100%. Så om jag går tillbaka här då och så skriver jag här index. Så säger jag här. Index skriver jag. Sen får jag exakt samma så. År säger jag där. Biobiljett säger jag där. Och läsk säger jag där. Så om det är index vi pratar om nu då. Så skriver jag här 1987. Skriver jag här 100. Jag skriver ingen procenttecken istället. Men alla förstår när vi pratar om index. Så länge ni har den ordet index där uppe. Då pratar vi om procent. Men vi behöver inte skriva. 1997 så skriver jag här 170. Och här är det 129. Och sen 2007 skriver jag 203. Och sen 266 som ni ser där. Och det blir lättare att jämföra dem egentligen. Mm. Det finns några till som vi måste tänka. Copy i. Inte copy o. Det här är, jag tror det är en pensionssparande. Ja, just det. Copy i. Om man vill jämföra prisnivån, det finns på Statistiska centralbyrån. Copy i till alla möjliga som finns i Sverige. Då har de copy i till alla. I den här exempel så är det så här att copy i till privata konsumtionen. Okay. Så 1980 är det basår. Som ni ser här. 1980 är basår. Varför det? Därför det är 100%. Vi kommer att prata lite mer i de exempel eller de uppgifterna i boken. Om KPA. Ska vi titta på ett exempel som ni har i er bok. Jag prasslar lite här. Så. Så här, tabellen visar hur prisindex för livsmedel utvecklades under perioden 1986 till 2008. Basåret är 1986. Varför det? Jo då, därför att index är 100. Okej? Okay? Hela tiden så. Okej, okay, ska vi svara på de frågorna då? Ja. Med hur många procent ökade priset på livsmedel? Under perioden 1986 till 2008. Så 1986 till 2008 så har vi 141. Subtraher med 100. Nej. Jo. Det är 41. Så den har ökat med 41%. Och ni kan göra på annat sätt också. Till exempel kommer ni ihåg den här triangel som jag har haft innan. Den här är... Vi ska titta på förändringsfaktor. Och vi skulle dividera nya värdet med det gamla värdet. Så ska vi titta på det. Så förändringsfaktor är lika med 141. Nya värdet då. Här är 2008. Dividera med 1986. 100. Så har vi 1,41. Som motsvarar 141. Om vi tar bort som vi har gjort här då. Varför måste vi gå igenom på det här sättet? Därför ibland
Vi börjar inte med basåret, vi börjar hela tiden med andra året. Ni kommer att se sen. Okay. Så ser ni att det är 41%, den har ökat med 41%. Ska vi titta på B? Ser B då? År 1986 kostade ett kilogram herrgårdsost 48 kronor. Hur mycket kostade den 2008 enligt prisindex? Så 100% har vi. Förändringsfaktor är 1,41 som ni har sett här nu. Vi skulle titta på nya värdet nu. Den här är nya värdet som vi ska ha. Så har vi gammalt värde. Nya värdet är att vi multiplicerar nytt pris, skriver jag här. Så multiplicerar vi förändringsfaktor 1,41 med det gamla värdet som är hur mycket kostar det? 48 kronor. Så får vi 48 multiplicerar med 1,41. Så får vi 67,68 kronor. Köper du den i affären så du får betala 68 kronor. Om det bara den som du ska köpa. C. År 2002 kostade ett kilogram ägg 1990. Hur mycket kostade äggen 2008? Och då måste vi tänka på här förändringsfaktor först. Vi har inget förändringsfaktor. Ser du det? Så det är jätteviktigt att vi måste räkna förändringsfaktor. Vår år nu är, det nytt år nu är 2008 fortfarande. År 2008 dividerat med det gammalt år, ser du. 2002. År 2002. Så 2008 är fortfarande 141. Men 2002 129. Så får vi 141 dividerat med 129. Så får vi 1,093. Jag använder 1,093. Det är min förändringsfaktor. Så nytt pris nu är lika med förändringsfaktor 1,093 multiplicerar med 19,90 kronor. Så har vi multiplicerar med 19,90 kronor. Så har vi 21,75 eller 22 kronor per kilo. De har skrivit i äran 21,75. Men går man och köper i affären så får du betala 22 om det bara den naturligtvis. Ja, så det är jätteviktigt att ni förstår den här triangeln den här gången. Okej? Okay? Lycka till och hoppas att jag kommer att använda eller göra alla uppgifter i boken. Ha det gott.